Okej! Kör vi. Ni börjar med handlagstestet. 15 minuter max. Ni får vara färdiga tidigare om ni vill. Då får ni gå in i ett kök så det, ni hanterar era 15 minuter om ni vill. Sammanlagt har ni 2,5 timmar på er att färdigställa. Enda ni får med är alltså knivar, pincett eller vad det nu är. Absolut inga anteckningsmaterial, inga recept, inga datorer, inga telefoner, ingenting. De 8 som går till final, vem som helst av dem kan vinna. Okej, då drar vi igång. Peter börjar först och köket. Lycka till inget. Det är jätteskönt att gå ut först idag. Jag satt och väntade en bra stund igår så det känns skönt att komma iväg och gå in i köket med en gång och köra loss. Vi har lagt till en del i tävling som vi kallar handlagstest. Och det är bara för att vi känner att man börjar tappa lite grann av hantverket. Skinnfritt, benfritt, pinnat. Man ska kunna hantera en kniv och lite andra redskap givetvis i köket för att kunna kalla sig svensk mästare i professionell matlagning. När vi gör handlagstestet så tittar vi på allting ifrån hur du hanterar råvaran, hur du styckar fisken, hur noggrann du är och går igenom egentligen alla detaljer från hur fisken styckades för instruktionen och hur tydligt deltagarna efterliknar det. Det är inte ofta som man filerar en fisk idag, ofta köper du en färdig filé till krogen. Och just den här örrätt är väldigt porös i köttet och det är inte så lätt som man tror att filera en sån. Jag stressade som en idiot för att få klart 4 filéer. Men det var ju bara 2 filéer som skulle göras på handlagsprovet. Så att, då hade man ju kunnat ta lite mer tid på sig att göra det snyggare och prydligare. Sen är det råvarukorg som kommer tillbaks igen. Och det innebär ju att man får ett litet skafferi där man får använda sig av råvarorna. Och ska presentera då 6 tallrikar på hyfsat kort tid. Och det är ganska intressant att man får ta hand om sin egen skit på något sätt. Eller hur man nu har lyckats med den här handlagstesten. Att man får ta den råvaran och sen göra någonting mer med den. Det var högt och lågt igår. Det var väldigt lågt och det var ganska högt kan man väl säga. Det är väldigt enkel råvarukorg så vi kommer inte få se, förhoppningsvis kommer inte se några konstiga grejer. Utan idag kommer det som gjort den godaste maten kommer få högst poäng. Jag skulle försöka ordna till en potatiskräm. Glömde då att färsk potatis innehåller betydligt mer vatten än gammal potatis. Så att, den vart ju aldrig krämig. Det som är spännande med råvarukorgen är att matlagarna bakom är ju väldigt olika i sin stil. Så vi kommer kunna få se väldigt mycket olika rätter. Allt från det asiatiska till det mer klassiskt svenska. Lite mer komplicerat till enkelt. Det finns lite extremare smaker som vi vill se om någon vågar ta in. Och om de vågar ta in dem att de hamnar på rätt sätt. I år känner jag stora trender att man använder mycket örtolja. Och spräcker alltså en smörsås med örtoljan. Jag måste säga, det var en stor trend. Så det visste vi liksom inte att allihopa nästan gjorde det. Det här är helt roligt. Helt roligt. När man har en sån här laxfisk, det är en tung fisk. Och då behöver man mycket smak. Man behöver syra för att den här feta fisken får fräschör. Annars blir det bara platt. Alla har väl inte lyckats med det, kan jag säga. Välkommen till Restaurangakademin där vi ska presentera de 8 finalisterna som går till då final i Kungliga Tennishallen. Det har varit stökigt och mycket som har strulat. Inte helt nöjd alls faktiskt. Jag tror ju faktiskt att det har varit väldigt jämnt idag. Och jag tror faktiskt att gårdagens poäng kommer spela större roll än vad jag faktiskt trodde det skulle göra. Jag tror vi ska gå ganska rakt på sak så att vi börjar. Vår första finalist. Det är Martin Moses, David Lundqvist, Peter J. Ludvig, Lars Niklasson, Jonas Alvin, Anders Jonsson. Den sista finalisten är Magnus Persson. Välkommen upp. Jag trodde inte att jag skulle ha bäst poäng totalen på de här 2 dagarna som jag hade och det var extremt roligt. Är ni glada nu eller? Jätteskönt, jättekul. När jag såg den här plaketten när jag kom hit, jag tänkte jag vill så jävla gärna ha den där. Och nu har den, så nu är det final. Jag ska fira hårt ikväll tror jag. Ska se till att få en natt till på hotellet och ska verkligen njuta av den här kvällen. Det som är kul med årets finalstartfält är att vi har både tidigare finalister och vi har faktiskt också tidigare vinnare. Årets kockfinalen kommer bli den tuffaste någonsin. När man står där på dagen D och tävlar så den där tips jag kan ge och ta det lugnt och försök tänka klart och vara i din bubbla. Man har ju tränat i flera månader så det är bara att gå dit och göra precis det man har tränat på.